Nu jävlar hörni, kolla här. Kolla här. Kolla här, vad är det? Kolla. En liten valpis. Oj, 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 lilla valpisen där. Här är mamman. Det kommer snart fler ungar, hoppas jag. Hej Luna. Och det här är... Det här är dotter till den här. Så det här är farm... Nej, det är mormor till den här lilla. Oh my god, så söt alltså. Shit. Och den låter så fantastiskt alltså. Shit. Den är så fin. Alltså jävlar anamma. Åh, oh, lille, lille. Oh my god. Så lille, alltså det är helt sjukt. Det här, mina vänner, är grejer. Oj, oj, oj. Kanske kommer lite mer uppdateringar om det här någon annan gång, men nu är det valpa som väntar. Ni får bara hej.